Steypaf Nalan og fótbolti blivin eiga heilt særligt og til takka fyrir góðan fjepparum. Leiðardagin var gjørt heilt nekv bursurúr. Klokkan 20:00 i ost. Og Jasper, hvað hendt nú? Nú kvarðu við konu og konvoi norður smíðil. Og svo sykla við hann her at sefa til tja. Hoy, watching. Hvað vantar þú kvöld? Trúi eitt lokkum. Það verður eitt upplifelse að svo mangandi fyrir. Það ég sikur på. Það virkilega, virkilega skegat að gjöra svo nekkur fyrir úr tjöll. Halda að dauða spennan. Ég Martin, klockan är 15:15. Ja. Du bor här till Smyril för att lägga ett. Katte, hur ser känslan? Jo, vi är öjliga spänter och nervösa för allt möjligt. Har du sovit all natt? Nej. Jag sov ju tills jag får gärna äter. Anfen och Evi, nu läcker Smyril ett kvar jag låter. Ja. Anfen först, hur ser känslan? Du är fruktliga spänter och det är väl spännande så att alla ser klackskängarna komma så nu. Så att... Hör nu! Tack! Ja, ja. Evik, hur ser du till här? Du är spänt. Du har hjälpt mig. Ja, det har vi nästan med nått till alltid. Men anfängt är alltid så spänt så tar smittar jag. Säljer när vi har svarat listan till. Nu är det Hallager 8-8.
Hur ser du till Luisa för halvlek? Ja, det blir spännande första halvleken. Jag ser det när hon alla tunnar, men jag hade Kai över bättre lige. Jag har fallit stöver, men Rutschinger här var den där fallit stöver. Så jag tänker bara Kai vinner det där alltid. Kvart helt det om Hoyrun här i Tersvadle. Det var helt fantastiskt. Och då det var största utåt där även med Lajan. Och i varje nacka nu och här är jag kan få det spalt. Fast att det hade vi ju alla stått lite. Men alltså vi till en kapping efter så jag lämnar inte släppa ombromsen ikväll. Jag hoppas jag spelar nu färdigt och ordentligt väl, men man är ju öjlig uppsätt på att det som skulle göra det väl om förra mästerskapet. Och jag är absolut att färdigt är samma vittar imorgon. Jag är ju ordentligt stolt av dig och gläver. Men det är alltid att den här löt jag sattna. Man är väl så spänt och du står i Nekva och är värst ju väl att det är inte ordentligt kom nu värst i hur än, men det är ju omätaliga gläv. Det var helt vildt. Det var helt vildt at være på stadion og kunne høre synge og også overleve Wuching-tilskuerne. Det var vigtigt, at vi også vandt på tilskuerpladserne. Sådan!